Hej och varmt välkomna allihopa till ännu ett program i serien Hur vet vi det? Där forskare diskuterar frågor som är aktuella och viktiga för vårt samhälle. De som ordnar den här programserien det är naturvetenskapliga fakulteten vid Göteborgs universitet och det gör man tillsammans med Folkuniversitetet. Jag heter Karin Klingenstierna och jag kommer att leda samtalet som vi har med våra inbjudna forskare och ställa frågor. Och det kan också du göra om du vill i vår chatt. Passa på att ta vara på den möjligheten. Det är inte bara så att du kan få svar från en expertis som vi har här utan du kan också vinna en av 2 sådana här muggar som vi lottar ut till er som är delaktiga i chatten med frågor. Och då får du också den fina loggan från programmet med dig. Vi kommer att dra lott om vem som vinner och de 2 vi lottar ut till kommer att få besked efter programmets avslut. Så som sagt, passa på och utnyttja den här möjligheten av flera skäl. Hur går det egentligen till när vi studerar något som är så litet så att vi inte kan se det? Och vad kan finnas där som väcker en forskares intresse? Vi ska fokusera på grundämnen och på celler i dagens program. Om forskarens förutsättningar, metoder och nya avancerade tekniker för att studera det som förutom att det är oändligt litet också kan vara flyktigt och svårfångat. Vi får exempel på frågeställningar som driver forskaren framåt och vilken nytta som kan skapas med den nu och i framtiden. Och den här inblicken i forskningen på vår världs minsta byggstenar kommer vi få med hjälp av dagens inbjudna gäster. Välkomna till Hur vet vi det? Säger vi till Dag Hanstorp som är professor i atomfysik vid institutionen för fysik Göteborgs universitet. Hejsan! Tackar. Ja, och här har vi Johanna Hög som är universitetslektor i cellbiologi vid institutionen för kemi och molekylärbiologi Göteborgs universitet också. Tack så mycket. Härligt att ha er på plats. Ja, jag tänkte vi skulle börja med att prata om vad det är som ni egentligen vill se. Johanna, du studerar flageller. Ja. Vad är det? Ja, det är en liten, man kan säga som en liten svans som sitter på utsidan av celler. Och de har vi på flera olika ställen i vår kropp. Till exempel så har vi det på våra hjärnceller i lungorna. Ett gammalt ord för flageller är ju flimmerhår. Det är de som hjälper att borsta ur all damm och smuts som vi kanske andas in. Och sen så är det jag kollar på då, som är spermiesvansar. Och de är ju naturligtvis nödvändiga för att vi alla ska ens kunna finnas till. Utan spermiesvansar så hade det inte blivit några mer människor. Så var hittar du de här flagellerna någonstans då, när du studerar? Är det mänskliga spermier? Jag försöker att titta på mänskliga spermiesvansar. Vi har också kollat lite på tjurspermier. För det är också väldigt viktigt i vad heter det, när man bönder, de behöver ju ha spermier som funkar. Ja, just det, precis. Så det har vi tittat lite på också. Och där finns det några molekyler att kika på en spermiesvans, eller? Ja, det är väldigt många olika. Så faktiskt så kan man inte tro det, men en spermiesvans har över 1000 olika slags proteiner i sig. Oj. Så det är en väldigt komplicerad molekylär maskin kan man kalla det. Och de här, alla molekylerna tillsammans arbetar då så att den kan röra på sig. Och jag tittar väl på det här själva maskineriet. Hur kan en spermiesvans överhuvudtaget göra så att spermien kan simma? Ja, så framdriften där. Ja. Och det finns en finess också att titta. Jag tänker det handlar om att man ska lyckas bli gravid. Vet vi ungefär hur stort problemet är med infertilitet, den ofrivilliga? Ja, ungefär 10-12% av alla par har problem med att bli gravida. Och då är det ungefär hälften av dem som är på grund av manlig infertilitet och hälften är för kvinnlig infertilitet. Så det är lika. Så där har vi flagellerna och så ska vi återvända till varför och hur du kikar på dem sen. Det blir spännande. Men vi ska gå över till Dag och prata om astat som du studerar. Ja, bland annat. Ja, vad är det för något? Ja, astat är ett grundämne och det är det minst förekommande grundämnet på jorden. All materia på jorden är universum uppbyggd av 92 naturligt förekommande grundämnen och astat är ett av dem. Och då är det så att om man tittar i jordskorpan så tror man att det finns ungefär 70 milligram i hela jordskorpan. Så att naturligt så kan man inte ta fram det, gräva upp det och anrika det. Och sen har jag förstått också att det uppstår i en kedja av sönderfall. För det här är ett radioaktivt. Det är ett radioaktivt ämne. Ja. Och det är så att det finns ju uran. Det finns väldigt mycket uran på jorden. Och uran är radioaktivt och så sönderfaller det till nya ämnen i en kedja. Och ett av ämnena som det passerar är radon. Och då kan det komma upp i sprickor i hus. Och sen går det vidare till astat och sen går det till bismut och där slutar det.
Så att den här kedjan, och att det finns så lite av det beror på att den här staten som finns i naturen lever ungefär 1 sekund. Så det blir som en stat och så stannar det där 1 sekund och sen blir det bismut. Och så bismut är stabilt så där stannar det. Men det gäller alltså att knipa det precis den där sekunden som det befinner sig i astatstadiet. Då. Ja, och det går alltså inte att studera det naturligt förekommande astaten. Utan då tillverkar vi det artificiellt. Och det gör vi på en anläggning som heter CERN som ligger i Schweiz. Det är en partikelaccelerator. Och det här är en sidoeffekt där man kan ta ett prov av uran och så skjuter man in protoner i det. Och då går uran sönder och då bildas alla olika ämnen, inklusive astat. Och då kan vi suga ut det ur den provet och så tar vi och selekterar det och kan studera det. Spännande. Jag tänker jag ska ta tillbaka till en lite enklare nivå först. För vad är ett grundämne egentligen? Ja, det är så, ett grundämne, det finns då 92 grundämnen i universum som är naturligt förekommande. Liksom, och många känner ju till syre, kväve, järn, koppar, guld. Och det är de som är naturligt förekommande. Och det avgör egentligen att atomkärnan, hur många protoner den har. Väte har 1, helium har 2, upp till uran som har 92. Och det är varje grundämne är unikt. Att det har en kärna och har den som syre då har 8 protoner så har den 8 elektroner. Och nästa ämne har 9 protoner och så 9 elektroner. Så blir det neutralt. Så det är ett grundämne. Och det är det vi har, det periodiska systemet. Och det är periodiska systemet och varje ruta i periodiska systemet är ett av de här grundämnena. Och då finns de här 92 och så sista raden längst ner. Det är de som man då kan tillverka artificiellt som är tyngre än uran. Som inte finns. Och där finns det ett 20-tal till man har lyckats göra. Vad är en cell egentligen? Ja, vi består ju av triljoner av celler i våra kroppar. Men det finns ju även encelliga organismer. Så vi är ju en multicellulär organism och så finns det encelliga organismer. Och celler finns i 2 olika former. Det finns en enklare form som heter prokaryot som är en bakteriecell. Eller arkea. Och sen finns det eukaryoter och det är ju sådana vi består av då. Och våra celler är ju komplexa. De är ju, alltså, det finns ju många i världen som ägnar hela sitt liv att försöka förstå hur en cell fungerar och kanske bara en pytteliten del av den cellen. Och i våra celler så har vi ju en cellkärna, vi har mitokondrier som gör energi, vi producerar våra egna proteiner så det finns liksom proteinfabriker, det finns ett avfallssystem och allt det där är liksom inuti i ett membran som håller ihop det hela. Och det är väl egentligen det som är cellen så att säga. Och då studerar du spermiesvansar och de här flagellerna. Ja. Och då undrar jag, varför vi pratar om infertilitet. Vilket är skälet till att du vill veta hur det här fungerar? Så egentligen så vill jag... just nu är mitt mål att jag vill kunna utveckla ett manligt preventivmedel. För jag tänkte så här. Det finns en del män som inte producerar spermier som kan simma. Och då tänkte jag att om man inte vill göra någon med barn så är det ju egentligen en bra grej. Om spermierna inte kan simma. Och om man jämför det med de preventivmedel som finns idag, till exempel ett hormonellt preventivmedel, då blir det ju att hela kroppen är påverkad. Medan här skulle vi kanske kunna designa någonting som bara stoppar spermierna från att simma. Så det blir mycket mer specifikt och lite mindre problematiskt för resten av kroppen. Så att säga. Så det är mitt mål. Och vad jag har gjort då, det är liksom att kolla i litteraturen. För det är ju många som har forskat på spermier innan mig. Och då har de jämfört en hälsosam spermie med spermier som inte är så hälsosamma. Alltså som inte kan simma. Och så ser man vad som är skillnaden mellan dem. Och då har jag valt då att jag ska försöka fokusera på de här skillnaderna och undersöka dem. För då tänker jag att det är möjligt att man skulle kunna stoppa in en kemikalie som stör precis på samma ställe och då skulle det kunna fungera som ett preventivmedel. Så det är min idé. Så väldigt, väldigt god precision kan vi säga. Jag hoppas på det. Och då är vi tillbaka till grundämnena här tänker jag, astatet här. Vilken nytta ser du att man kan få ut av att veta hur en astatatom beter sig? Ja, alltså jag är atomfysiker, jag vill veta hur atomer fungerar. Och då vill man förstå hur alla fungerar och det är ett unikt ämne. Så det för mig är nog. Men sen finns det att alla olika grundämnen har ju sina olika tillämpningar, specifika saker. Så
Ja, men nu är det till exempel mycket prat om batterier och de här sällsynta jordartsmetallerna. Ja. Och de har nu unika egenskaper. Kan vi förstå dem bättre kanske vi kan ersätta dem med något annat. Finns mer av i Sverige. Så att kunskap om varje grundämne är viktigt för olika tillämpningar. Och just astat används då, eller man undersöker om det kan användas i en cancerbehandling. För det är så att den här astat, den sönderfaller, den skickar ut en alfapartikel. Och en alfapartikel, den kan då förstöra en cell. Om den träffar en cell så kan den förstöra cellen. Och då är det forskare här på Sahlgrenska i Göteborg som tittar, kan man ta en antikropp och så sätta på en astat på den antikroppen. Och sen injicera den i patienten. Och då kan den här antikroppen åka omkring, diffundera omkring i kroppen. Och om den fastnar på en cancercell och sen efter det så sönderfaller den här astat, då får man så att säga en riktad förstörelse av just den cellen. Eller med 50% chans, för partikeln kan gå ut eller in i cellen. Ja, okej. Ja. Och då tillverkar man, och då sa jag att det naturligt förekommande det finns olika isotoper. Och det beror på hur många neutroner de har. Och då kan vi tillverka en sån som har 12 timmars livslängd. Ja. Och då hinner man så att säga sätta den på antikroppen, injicera den patienten, den hinner hitta en cancercell och då döda. Och den här metoden heter TAT, Targeted Alpha Therapy. Alltså riktad terapi med alfapartiklar. Och för att göra det här så måste man på ett bra sätt, hur sätter jag den här astaten på antikroppen? Då måste jag veta vilka kemiska egenskaper den har. Och det är där min forskning kommer in. Att kan vi då undersöka grundläggande egenskaper så kan man då underlätta för hur den ska kunna fästa, hur den bildar eller bindningar med andra grundämnen. Och det här med att den lever 12 timmar och Ja. då så att säga, förstörs den eller transformeras eller bara försvinner eller vad Ja, händer? så länge den lever så är det en astatatom. Sen skickar den ut en alfapartikel. Den skickar ut, och det är 2 protoner och 2 elektroner. Och då blir det istället bismut. Så den byter, alltså det är en transformation. Det är ett grundämne till ett annat grundämne. Och då är det samma fenomen som Johanna beskriver där, att då gör den precis det den ska och det blir inte så mycket bieffekter och oönskade biverkningar. Det är där man kommer in, för att en viktig sak då att det finns ju många radioaktiva ämnen man skulle kunna göra det här med. Men då kan det tänka sig att den där atomen som man skapar, den kan ju vara giftig. Ja. Och då får man ett gift i kroppen. Eller så kanske den i sin tur sönderfaller med en lång livslängd. Och då har man plötsligt placerat ett radioaktivt ämne i kroppen och det kanske fastnar på något annan organ. Så därför är det astat speciellt bra då att när den väl är klar så blir det något ofarligt. Så det blir astat och den blir alltid bismut. Så det finns inget däremellan. Nej. Och det är just det som gör det så specifikt bra. Ja. Och att den här alfapartikeln som kommer ut, den kan ha olika energi. Olika alfasönderfall. Och den här är bra för att den kommer ungefär en cell. Och då dumpar den all sin energi och hinner förstöra många av de här proteinerna som du har i cellen. Och kommer inte längre. Andra kanske kommer mycket, så den går in och förstör många celler. Eller andra kan fastna på ytan bara. Men den här gör precis det den ska, där den ska göra. Där den ska det. Om den har hamnat där när det är dags för den. Och det är ju slumpmässigt. Så att om man säger att den lever 12 timmar, då är det ju att det är genomsnitt. Vissa gör sönderfall efter 6 och andra efter 18 timmar. Så det går inte att säga vilket. Nej. Och snacka om skräddarsytt, precis på väldigt, väldigt fin nivå. Man undrar ju också lite hur ni har det på jobbet då. Hur ser det ut där ni sitter och försöker se det vi inte kan se med blott ögat? Johanna, hur kan ni se det som är så litet? Ja, vi använder oss av en speciell slags mikroskop som kallas elektronmikroskop. Och de är ju väldigt stora maskiner, kanske 4-5 meter höga och tar ju upp ett helt rum. Och där sitter vi och jobbar. Nu för tiden så är det ju inte så mycket att man kanske tittar på mikroskopet självt, utan man har ju en dataskärm då som man ser det som är där i mikroskopet i. Och den här tekniken har ju utvecklats enormt det sista. Vi har pratat om en upplösningsrevolution som har skett. Och helt plötsligt nu så kan vi se, faktiskt för något år sedan här, 2020, så kunde man se enskilda atomer med, liksom i ett protein
för första gången med den här. Alltså, enskilda atomer har man sett tidigare men inte i, liksom, i ett protein så som vi kan se nu. Jag tänker, och en spermie är ju liten i sig. Men är det så att man tar en spermie och lägger där och tittar på den? Eller hur gör man då med själva materialet? Det var ju faktiskt ett Nobelpris här i 2017 i kemi där de har utvecklat den här tekniken. Och vad vi gör det är att vi tar spermien och så lägger vi den på ett EM-grid, kallar vi det här liksom, preparathållaren vi har. Och sen så sätter vi in det i en maskin som ser ut lite som en giljotin. Och sen så tar vi ett papper och så suger vi av vätska, så det blir ju ejakulatet då. Ja. Så att det nästan bara finns celler och bara tunt med vätska kvar. Och sen så trycker vi på en pedal och den pedalen sätter då igång den här giljotinen så det åker ner i en liten skål. Och i den här lilla skålen så finns det då flytande etan. Och det är så kallt så att cellerna fryser så snabbt så det hinner inte formas några iskristaller. Nej. Så då har vi en cell som är i en helt kristalllös is. Och då kan vi avbilda den på elektronmikroskopet. För i elektronmikroskopet är det vakuum. Ja. Och hade vi haft cellerna flytande i sin vätska så skulle ju det ha evaporerat och förstört vakuum. Så då skulle vi Då kunna förångas använda... det och försvinner. Ja, precis. precis. Ja. Så det är därför vi måste gå igenom den här frysningsprocessen. Just det. Det var Jacques Dubochet som fick Nobelpriset för att ha utvecklat den här tekniken att kunna frysa celler på det viset. Heter det kryoteknik? Eller? Ja, just det. Det är det kryoelektronmikroskopi. betyder kyla. Dag, har du sett någon atom eller jon då? Sett och sett. Man kan se spår av den. Man kan inte ta en bild när du ser att du ser en atom. Det är en prick, där, så att säga, men du ser ju inte strukturen hos atomen. Vad den har för form eller så. Men däremot så kan vi se spår av den. För att om jag lyser på en atom så kan den ta emot ljus och så kan den skicka ut ljus igen. Och då är det så känsligt så då kan man ha en enda atom som jag kan se. Men då ser jag ju en ljusprick. Där har jag en atom. Så då vet jag, så då kan jag säga att jag ser atomen. Ja, en representation av en atom. Ja, jag kan med säkerhet säga att där fanns det en sån atom. För att jag lyste med en färg som just den här atomen absorberar. Ja. Så då kan jag, på det sättet kan jag se. Förutsatt att vi vet hur atomer reagerar. Och då måste jag ha studerat atomerna innan så jag vet vilka våglängder som absorberas och emitteras av olika atomslag. Ja, för det är ju, ljus är väldigt flyktigt. Hur kommer det sig att det går att använda i det sammanhanget, atomfysiken? Alltså ljus, det heter elektromagnetisk strålning och det har en frekvens och det finns ett väldigt stort område att man kan variera frekvens. Och man kan säga, men det är samma sak som att vi varierar färgen. Så och vi har då lasrar som vi kan variera färgen så vi kan gå från blått över hela regnbågens spektrum och välja ut precis vilken färg vi vill ha. Och det här går att göra väldigt, väldigt precis. Extremt noggrant kan man bestämma en viss våglängd eller frekvens hos ljuset. Och så kan man flytta sig lite och då händer ingenting och så flyttar man sig och så träffar man rätt frekvens. Men ljus är inget för er, Johanna, eller? Nej. Vi dissar det. Nej, vi tycker, men ljus har en våglängd som är ganska lång. Och vi behöver ha en kortare våg på våra elektroner. Så vi använder elektroner istället som har en kortare våglängd. Och då kan man se mer högupplöst. Så det, och då menar du var det är. Alltså högupplöst i rummet, så att säga, till skillnaden. Det är det som är för att om man ser, så när jag tittar på med noga frekvensen så vet jag vilken egenskap den har, men jag vet inte exakt var den befinner sig. För det struntar jag i om jag har en atom. Och det är ju lite svårt att släppa hit ett mikroskop av den digniteten som ni har. Men vi kanske kan ha ett experiment, Dag, där du visar hur det här fungerar på ett handfast sätt. Så du har med dig lite saker. Jag har med mig lite saker här, nu för att visa vad ljuset kan tala om för oss då, om beskaffenheten i det vi lyser på. Ska vi se? Yes. Ja. Och då har jag alltså med mig här lite extra virgin olivolja. Och så häller jag det i ett litet glas. Så. Och nu vet jag att olivolja där i. Och så har jag med mig 2 stycken laserpekare. Ska vi se här. Och här har jag en laserpekare som ger grönt ljus. Och när jag då lyser in i den här olivoljan med den gröna laserpekaren så kan man då se att det gröna skiftar så det spåret där blir lite orangegult. Och det är då
signatur på den här extra virgin olivolja. Och då kan jag ha det för att känna igen olivoljan. Men sen kan jag ta istället här som jag har en... Nej, det var... Där vi ska. Det syns kanske inte så bra, men det är violett ljus. Och när jag lyser in med det violetta ljuset så får jag istället en röd fläck. Så det här är violetta in i olivolja och här har vi med grönt ljus. Och vad talar det här om för oss? Det talar om för oss att i olivoljan så finns en molekyl som kan exciteras med en grönt ljus och då faller det ut och kommer ut det som orange. Om man istället tar violett ljus då lyfter jag mer energi och då kommer det ut istället hoppa ner och kommer ut som rött ljus. Och då får jag information om vilka energier som det här, liksom egentligen hur skalen mellan elektronerna ser ut i det här. Nu vet jag inte vilken molekyl i olivoljan jag har här, för det är en ganska stor blandning av det är atomer, men det är inga fria atomer utan det är ganska komplexa olika molekyler från olivoljan. Och den här är då kallpressad. Man bara har tagit oliven och pressat ut den. Om man istället går och köper sig en vanlig olivolja, den heter mild olivolja. Och det här är den lite billigare oljan. Och då har man gjort så att man har hettat upp oliverna. Och då kan man få ut mycket mer av olivolja ur de här. Men i den här processen när man hettar upp så kommer man då också ändra molekylerna i den. Man förstör vissa stora molekyler som blir andra molekyler. Och om jag då tar den här violetta igen. Det var den som gav den röda fläcken i den virgin. Så går jag till den milda. Så ser vi här. Jag får en helt annat. Jag får en ljust vitt sken. Och det här visar ju på den andra möjligheten att vi kan dels lära oss förstå, men vi kan också få känna igen. Så att jag kan ju ha med mig den här laserpekaren när jag går och handlar och lysa för att vara säker på att jag verkligen får virgin, för då ska jag få den här röda fläcken och inte det vita ljuset. Ja, just det. Och då kan man säga hur då en konsument eller olivoljeköparen synpunkt, jag vill ha bästa kvalitet och då vill jag ha extra virgin. Och då kan jag kolla att det verkligen är så. Ja. Och den är sämre kvalitet så tillvida att hade vi slagit sönder en del? Eller? Vi har ju hettat upp så vi har kokat, så vissa molekyler har ju gått sönder. Ja. Och om det är bra eller dåligt, det är inte min sak att bestämma, men det är i alla fall andra molekyler. Och då kan jag säga att det här egentligen visar precis den typ av experiment vi gör. För jag har ett prov och då gör vi, när vi gör experiment så har vi ofta gör en stråle av dem, av det provet, av Avastat. Och så tar vi en laser och så lyser vi på provet. Och då har vi något mer avancerade lasrar där vi så kan kontinuerligt flytta våglängden från violett till grönt. Och så kan vi se vid vilka våglängder kommer det hända någonting eller det ändrar färgen på provet. Så det är i grunden samma princip det ni gör på CERN-laboratoriet? Det är så? Ja, det är precis som det här. Ja. Och där har du, om vi tar upp till den större forskningsbilden, för där samarbetar du med andra forskare. Vad tittar ni på där nu? Nästa projekt är, då ska vi titta på lite uppföljning kan man här. Det heter polonium. Polonium, det är efter Polen. Och det är Marie Curie som var den upptäckaren av radioaktiviteten som har fått det grundet uppkallat efter sig. Och det är lite samma sak där, att det skulle kunna ha liknande egenskaper som kan användas i olika tillämpningar. Så det var ett nästa mål, att lära oss om det grundämnet. Men om jag förstår också, så du pratade lite grann om början att ni skickade i rör. Ni slår också sönder här, va? Materialet som passerar. Ja, det är ju så att för att om man nu ska få ut ett ämne, grundämne, då kan man ta om man har en uranatom, den består av 92 protoner och 130 neutroner. Och då kan om jag skjuter in en proton i den, då klyvs den. Och så blir det massa små ämnen. Och den klyvs på massa olika sätt. Så då krossar vi uranatomer. Och så får vi allihopa. Och så suger man ut dem ur det provet där vi krossar uran. Och sen så laddar vi dem. Man ser till att de får en laddning. Och så skickar man dem in i en magnet. Och det heter en masspektrometer. Och då kommer de tunga vara svårare att böja.
Och då kan jag ställa in vilka som ska ta sig vidare. Och så skickar man dem i ett rör som ett vakuum. Och så skickar man dem i rör till vår experimentstation där vi har våra lasrar där vi kan skicka dem på. Så ni selekterar och sorterar? Ja, och precis. Och det är ett jättestort forskningslaboratorium på CERN. En del av CERN som gör just de här olika isotoper för alla tänkbara tillämpningar eller grundforskningsdelar. Johanna, vilken detaljnivå går ni ner på då? Du sa att ni choppar ju upp den här i den giljotinliknande konstruktionen där och så får ni delar av eller utsnitt från... Nej, alltså hela spermierna åker ner. Hela spermierna så de åker ner, är hela och simmar i sitt ejakulat och sen så helt plötsligt så sitter de fast i. Ja, så det hela med. Ja. Och sen så stoppar vi in dem i elektronmikroskopet. Ska jag visa? Gärna. Så jag tänkte jag skulle rita upp en spermie här först. Får vi se hur det går med vänstern. Nu ska vi se här har vi spermiehuvudet och sen har vi en nackregionen här. Oj, det var en konstig spermie. Men vi tar en lång spermiesvans här. Så. Om vi tar och skär av den spermien där. Och så tittar vi på tvärsnittet på spermien. Så är den en rund grej. Och här i då finns det de här 1000 olika sorters proteinerna. Men huvudstrukturen här inuti är en struktur som kallas mikrotubuler. Och då sitter det 2 stycken ensamma i mitten. Och sen så är det 9 stycken sådana här dubbelmikrotuber som sitter runt omkring. Och det här kan man säga då är liksom ryggraden på motorn inne i spermiesvansen. Och om vi tittar på skalan på detta då, så hela den här spermiesvansen tvärs över, det är ungefär 1/1000 millimeter. Men kollar vi på en sån här mikrotub här, då skulle vi kunna parkera ungefär 2000 sådana på ett mänskligt hårstrå bredvid varandra. Så de är väldigt, väldigt små. Och vad vi då upptäckte när vi tittade på en mänsklig spermiesvans första gången var att inne i de här mikrotuberna så fanns det ett protein som satt som en liten som en helix här inuti i mikrotuben. En helix, en spiral. Ja, en spiralform så här satt det liksom inuti om jag ritar, det är många spiraler som sitter efter varandra så här som sitter inne i en tub. Så. Och det här hade vi då aldrig sett innan och då är det såklart man blir väldigt nyfiken. Vad är det och vad gör det där? Men så tyvärr är det ju så att proteiner kommer ju inte med en liten namnlapp. Så det är lite obekvämt. Så vad vi fick göra då är att vi har försökt att få så hög upplösning. Vi tar alltså många bilder på de här spermiesvansarna. Och då kan vi göra som en genomsnittsbild. Och så säga att vi behandlar det här som en bild. Och det här är en bild. Hoppsa, nu blir det lite wonky här. Men, ja. Och där är en bild. Och så lägger vi ihop alla de här bilderna. Så att vi tar tusentals sådana små bitar. Då kan vi helt plötsligt börja se individuella molekyler. Och nästan en del människor då kan ju se ner till atomer. Vi har inte lyckats med det i vårt land. Men då har vi kunnat se precis hur de här små proteinerna är vikta. Så inte bara liksom att det här är en klump för ett protein, utan vi kunde se så här ser proteinet ut. Och då kunde vi känna igen, jaha, men det finns bara ett protein som ser ut på det där viset. Så då kan vi säga, ja, men det här är det proteinet som sitter där. Och då när man vet vilket protein det är, då kan man ju börja göra experiment då. Varför det är bara på formen som identifierar dem alltså? Ja, men det här är så helt nytt. Det här är liksom, det har bara pågått ett par år kanske att man kan göra på det här viset. Att man kan verkligen se formen på ett protein inuti en cell. Så spännande. Jag surrade i min telefon. Jag vill också påminna att ni har en massa frågor, jag är övertygad om. Så att passa på att använda vår chatt nu och skicka in de frågor som ni sitter och lurar på där på kammaren. Ja, ser ni, nu har vi fysik, vi har molekylärbiologi här. Bidrar det till kunskap på respektive forskningsområden eller andra det ni kommer fram till, det vill säga korsdisciplinär befruktning då? Finns det en sån? Ja, alltså, från fysiks sida så är det ju så att fysiken har ju verkligen gjort så att de här metodologiska framgångarna har skett. Alltså att vårt elektronmikroskop har blivit så fantastiska den sista tiden. Det har ju hängt på metodutveckling. Och det är ju inte vi biologer som gör det, utan det är ju fysiker och ingenjörer som gör sådana saker. Så att självklart är det, och då när man har utvecklat en bättre teknik, då kan vi göra nya experiment. Så det är verkligen... Ja, så det har gått av varandra. Och vi kopplar ihop fysik och medicin. Det är ju också en... Ja, det finns ju massa fysikmetoder som har tagits fram och sedan liksom flyttats över till andra, absolut. Tror du att vi kommer att sudda ut gränserna mer och mer mellan olika discipliner?
Alltså att det... Ja, på ett sätt är det så. För att ska man lösa problem så behöver man kemister, biologer, fysiker, matematiker för att lösa problem. Samtidigt tror jag vi kommer ändå behålla disciplinerna. För liksom att grunderna behöver vara att det är forskare i olika discipliner som samarbetar. Ja, för det är helt enkelt omöjligt för någon att lära sig alla ämnen och vara liksom generalisten. Så vi kommer behöva de som kan jobba tvärs över och de som jobbar specifikt på de olika ämnena. Du håller med, Hanna? Ja, jag tycker att det är jätteviktigt att vi har en mångfald. Och är det så att man är en människa som har ett mer brett intresse, ja, men det är det man ska göra. Och är man en människa som har ett sånt smalt specialintresse, ja, men då är det man ska göra. Ja. För vi behöver alla olika sorter. Ja, precis. Vi är olika, tack och lov. Ja, verkligen. Absolut. Vad tror ni att det finns mer att upptäcka? Nu är vi inne på en nivå som man kanske inte hade kunnat drömma om för kanske bara 10 år sedan. Kanske vi inte. Så finns det mer att upptäcka, tror ni? Vad säger du, Dag? Ja, då, det finns det. Och alltså vad upptäcka för att man kan lära sig saker eller för tillämpningar. Och ett exempel jag brukar ofta ta upp är ju att när Einstein på 20-talet diskuterade hur det går till när en atom absorberar ljus och den hoppar upp och så faller den ner. Då föreslog han en process som kallas för stimulerad emission. Och det tog då fram till 1960 så kunde man faktiskt använda den där processen för att skapa det laserljus som jag just nu visar. Man kunde få atomer att skicka ut ljus i samma riktning. Och det var ju då på 20-talet väldigt grundläggande om hur fungerar en atom. Det är väldigt akademiskt intresse bara. Han hade ingen tillämpning i tanken då. Och 60 tillverkade man en laser. Och nu finns det ju, alla som tittar på det här programmet använder laser. För att i fibernätet som skickar ut den här signalen så går det att det sitter en laser och skickar ut 1 och 0, ljus och inte ljus, med 1 och 0. Så att det kommer absolut fortsätta och nya tekniker ger nya kunskaper, ny kunskap ger nya tekniker. Också som jag hör lite mellan ord också, det är viktigt för forskningens skull också. Att vi inte alltid kan veta att det finns en nytta. Hade det varit lätt så hade vi gjort det så att säga redan och vetat vad vi vill uppnå, men att det ändå finns med. Vad säger du? Finns det mer att upptäcka? Bortom där du befinner dig. Ja, men det visar ju sig bara i det att när första gången vi kollar på en mänsklig spermiecell så hittar vi en ny struktur. Det är bara att kolla var som helst, tror jag, så kommer vi hitta nya grejer. Framförallt då för att vi kan titta med en högre upplösning idag än vi kunde. Och hade någon sagt till mig för 5 år sedan att vi skulle kunna göra det här, att identifiera ett protein inuti en cell genom att titta på det, skulle jag skulle säga vilken fin dröm. Så det går, alltså utvecklingen går rasande snabbt just nu, i alla fall i det här fältet. Men jag tror att vi har, i och med att det har skett en sån utveckling, så har vi ju hur många års arbete framför oss som helst för att ta reda på bara i en cell typ. Så det, Spännande. Ja, hörni, nu har det som sagt plingat till i min telefon här och här kommer några frågor då. Och kanske redan har besvarat här, men det kanske finns ett exempel på. Upptäcker man fortfarande nya typer av celler i människokroppen? Jag tror att man gör det, men jag kan inte säga det med säkerhet. Nej. Men jag tror ju att ju mer man tittar, så det blir ju också lite en sån här filosofisk fråga, vad är det som utgör en celltyp och vad är det en annan? För det kan ju vara liknande celler med en liten annan funktion eller så. Men ju mer man tittar desto mer olika sorters hittar vi ju. Som exempel då, när jag gick på universitetet så lärde vi oss att det finns 200 olika cellsorter i kroppen. Men nu tror man ju att det är långt över det bara hjärnan. Vi får väl så här vidga vårt scope, om vi ska prata engelska här hela tiden. Hur lång tid eller hur många år tar det att upptäcka nya egenskaper hos ett grundämne? Ja, det här statstudien vi gjorde, det tog väl 7 år från att jag träffade en forskare och sa att det här ska vi göra tills att vi hade publicerat arbetet. Så det är väl det kan vara en sån tidsrymd, alltså du har en idé, hur ska man lösa det? Så kanske vi måste bygga om en anläggning för att göra detta. Och sen just det här experimentet som vi gör på CERN, där söker man tid så man
anhåller om tid och så kanske det tar 2 år innan man får tillgång till utrustningen. Och så får man tillgång till den i 3 dygn för att göra sin studie. Ja, labbtid. Labbtid, ja, också. Precis. Då är det ganska pressat då, kan jag tänka Då är det mig. väldigt pressat. Ja, det är det. För då ska allting funka, liksom alla grejer man har. Och man ska tänka på alla saker innan. Och du sa att du träffade en forskare någon annanstans ifrån då, förmodar jag. Och ville ni samma sak? Eller? Var ni Nej, jag var på samma en konferens i Århus. Han stod och presenterade sitt arbete och sa han hade studerat Astat och tittat på en egenskap hos Astat och sa nästa sak ska studera det här. Och då var det väldigt liknande det som jag har som min specialitet. Så då föreslog de att då gör vi det här tillsammans. Så det var så det föddes. Och vi jobbar fortfarande ihop och han är nu forskare och anställd på CERN. Ja. Så att, och det är liksom helt avgörande det här att man ser på olika delar, för då kanske det är en annan forskare som är den som kan få till lasrarna eller utveckla dem så att vi kan göra just den studien. Så att denna statsstudien var vi väl kanske 35 forskare som deltog i. Okej. Runt det här lilla. Runt 70 milligram i jordskorpan. Precis. Ja. Fantastiskt. Ja. Och samma fråga gäller det här med en cell. Hur lång tid tar det att upptäcka egenskaper hos en cell? Ja, oändligt. Oändligt faktiskt. Jag tror inte vi förstår, eller jag vet att vi förstår inte en enda cell än så länge. Okay. Ja, utan det kommer vi ju hela tiden att upptäcka nya saker. Och, så att, men om jag säger den här lilla spiralen då som vi hittade, från det att jag satt på elektronmikroskopet och såg den första gången tills det att vi kunde publicera den, så var det nog 4 år kanske. Något sånt. Vet du om andra forskare var på spåret? Samtidigt? Inte då. Jag var faktiskt ensam om att kolla i humana spermier, för att de allra flesta som forskar på flageller, de forskar på en grönalg. Chlamydomonas heter den. Okay. Och då använder de den som ett modellsystem. Jag tittade i ett annat modellsystem när jag var postdoc, som heter trypanosomer. Det är afrikansk sömnsjukeparasit. De har också en flagell. Och jag studerade deras flagell. Och de här två, de är närmare besläktade med varandra än människor. Inte jättenära, men men de var olika. Och då sa jag det, men om de här två är olika, varför har vi dem som modeller då? För vi vet ju inte vem som är lik människan. Så då nu måste vi börja gå och kolla i människan. Och det var därför jag började studera spermier. Och jag tänkte också, dit vi pratar 4 och vi pratar 7 och vi pratar väldigt långa ledtider. Vad får en att fortsätta när det tar sån tid? Man måste ju ändå upptäcka någonting längs vägen eller nå framgång. Ja, alltså det var ju just det projektet från början till slut. Det finns ju vi har olika utrustningar på olika ställen. Man jobbar med olika saker. Så att och man lär sig mycket, och det kan ju vara teknikutveckling som man gör det här, som man kan rapportera på vägen. Så det är inte så att man jobbar i 7 år i tystnad och sen publicerar det resultatet. Nej, just utan det är små steg framåt. Det är många steg framåt. Eller fler, och kanske åt sidan också på det här som du säger, nya tekniker. Och det är väl det vanligaste egentligen, att man har en idé och sen på vägen så hittar man något annat som är intressantare, och så går man till mänskliga celler istället för Här är en fråga om flageller då. Johanna, när skulle det vara mer tillämpbart att förstöra spermiens flagell vid utveckling av preventivmedel? Under spermiecellens utveckling eller när den blivit en mogen cell? Ja, jag tänker att för att en spermie ska gå från att inte finnas till att den finns tar ungefär 3 månader. Så ganska lång utvecklingstid. Och de flesta av de här proteinerna som vi har funderat på om de skulle kunna fungera som ett drug target, de fungerar under den tiden där spermien bildas. Problemet med det är ju då att om man har ett preventivmedel som targetar den processen, då tar det ju 3 månader från det att du börjat äta preventivmedlet tills du är infertil. Och samma sak på andra änden då, att det tar 3 månader efter att säga att du vill skaffa barn. Då kanske det tar 3 månader innan du har riktigt bra spermier igen. Så att det måste ju vara en fördröjning där då. Okay. Medan om vi hittar någonting som verkligen bara stoppar dem, att de inte kan simma när de är mogna, då verkar det ju som att det kunde vara lite mer snabba, att det blir snabbt reversibelt. Och det är väl egentligen ganska praktiskt. Det är där man hamnar. Ja, det skulle vara väldigt bra. Och just det där när och hur man gör saker idag. Nu pratar man injicerar Astat då på cancer. Ja, så det är ju inget som jag jobbar med. Det är medicinare som gör detta. Men hur då injicerar? Liksom, hur kommer det dit? I ett provrör så får du sätta en antikropp
astat på en antikropp. Och då måste man få någon kemisk bindning och där de sätter ihop det. Och då har man ett provrör med antikroppar och den kan man ta i en spruta och injicera i. Då är det injicerat så? Ja, och just det här, jag vet att de jobbar och det är äggstockscancer och då injicerar man det i buken. Och det här har vi tydligen en hinna runt som så att säga, håller det inom buken så det inte åker ut till andra ställen. Och det här är det här görs på människa? Man har gjort det på, de gör det på människa, men det är ju fortfarande utvecklingsstadiet. Ja. Och då får du ett nytt program och bjuda hit några från därifrån som kan förklara det. Vi följer vägen på utvecklingen. Ja, precis där. Från forskningen och till tillämpningen ända fram. Om tekniken hela tiden utvecklas, kommer vi att hitta många fler grundämnen i framtiden då? Nej, det kommer inte. Hur vet du det? Alltså, det beror på. Det finns 92 upp till uran som är naturligt förekommande. Där har vi hittat alla. Och sen tillverkar man, om man sen tar liksom uran och så sätter man på en annan ämne så kan man göra tyngre ämnen. Och det håller man på med. Och det finns stora forskningsinstitut där man skjuter ihop de här och istället för att de krossas så man skjuter dem lite mer försiktigt så att de kan slå ihop sig och bli tunga. Men då blir de extremt kortlivade. Okay. Och man kommer hitta några till. Man börjar närma sig gränsen för de är så kortlivade så att de inte ens hinner liksom vara så länge så att de kan visa någon egenskap innan de är borta. Då blir det bara att de kolliderar och åker omedelbart i fragment. Så några till kommer man hitta. Ja. Var hittar vi grundämnen? Vi pratar jordskorpa när det gäller stator till exempel. Och syre och väte i vatten och så vidare. Och i kroppen så har vi mycket kol och syre och kväve. Så att, det är vi på olika ställen. Man har ju upptäckt ganska många grundämnen i Sverige. Det finns ju en by, Ytterby i Uppland där man hittar många av de här jordartsmetallerna. Ytterbium och yttrium till exempel, som är döpta efter dem. Men man kan inte hitta några nya i naturen för där har vi hittat alla upp till den tyngsta. Så då vet man, för nästa är radioaktivt och då finns det inte naturligt i naturen. Då får vi göra det artificiellt på labb. Och där vet vi att där finns en gräns. Där finns en gräns. Det är vi säkra på det. Man vet inte exakt vad det är, men man vet att det kommer komma till ett sista ämne som är så kortlivat så att sen kommer det inte finnas fler. Nej. Vad kommer det sig att ni hamnade inom era respektive forskningsområden från början? Jag har ju alltid tyckt det varit spännande med naturvetenskap i stort, men framförallt biologi. Jag började väl med att jag fick ett akvarium när jag var liten. Och så fick mina fiskar yngel. Och då helt plötsligt fanns det liv som inte fanns förut. Och jag kommer ihåg att jag reflekterade över det och tänkte, hur fenomenalt är inte det? Att det helt plötsligt finns något som lever där som inte fanns innan. Så jag tror att det var där någonstans som det började. Akvarium, årets julklapp till den blivande naturvetaren. Ja, precis. Vad kommer det sig att du hamnade inom atomfysik? Jag utbildade mig till ämneslärare, gymnasielärare. Och sen bestämde jag mig för att pröva på forskning. Och då var det bara, jag hade läst olika kurser och det var en professor som jag tyckte var väldigt duktig och så gick jag upp och frågade om jag kunde få börja som forskare i atomfysik. Och den vägen kom jag in på det. Så att jag hade egentligen väldigt lite, jag var intresserad av fysik och naturvetenskap i största allmänhet. Och så valde jag ut en miljö som jag tyckte verkade trevlig. Och sen så har jag utifrån det gått vidare inom olika riktningar beroende på hur utvecklingen gått framåt. Spännande jobb ni har båda två och spännande forskningsområden, absolut, med till synes oändliga möjligheter där. Du sa nu var det polonium som låg näst på listan för dig på att göra-listan där. Och du då, Johanna, vad väntar härnäst? Det här att försöka och titta på de här proteinerna, det är det som är framtiden för oss nu. Så kul att ni kom hit. Så vi tackar Dag Hanstorp, vi tackar Johanna Hög för den här inblicken i vår världs allra minsta beståndsdelar. Mycket av det vi gör i programmet är ju att dels är det folkbildning men också att inspirera till fortsatta studier av den ack så viktiga naturvetenskapen för att lösa de här aktuella och viktiga frågorna som gäller hela samhället.
Vinnarna av muggarna kommer vi att meddela i chatten nu när programmet är slut. Och nästa gång är vi tillbaka tisdagen den 6 december. Tisdag är ju vår vanliga veckodag där vi då de här programmen brukar sändas. Så då finns vi där. Den gången så kommer det handla om betongen då, nu och i framtiden. Tidigare program finns också tillgängliga på YouTube för den som vill titta där och bilda sig ännu mer. Så ni är varmt välkommen tillbaka tisdagen den 6 december. Tipsa gärna vidare till andra ni vet skulle kunna vara intresserade. På det sättet så blir vi alla klokare tillsammans. Tack för idag!